Assalamu alaikum, mina syskon i islam. Jag vill bara ge ett kort råd kring vissa fraser som många av oss är uppvuxna med och många fortfarande använder sig av. Och ni, ni vet det här när man säger mammas död, jag svär på mamma, jag svär på allt och liknande. Vet ni att profeten Sahasel faktiskt har förbjudit att man säger så? Profeten Sahasel har nämnt en hadith som finns i Tirmidhi, det är autentiskt. Att den som svär vid andra än Allah har hädat eller begått otro. Så de lärda har nämnt att det är mindre form av otro att svära vid andra än Allah. Vi får endast svära vid Allah och Allah får svära vid vad han vill. Så mina syskon där ute, var försiktiga med att svära vid andra än Allah. Jag vet att det är svårt, jag vet att vi är vana med det men försök att inte svära vid något alls. Och om du måste svära, säg Wallahi, svär vid Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.